Danonino. Här finns det gott om nyttigheter. Det är en färsk kvarg gjord på en massa mjölk. Den innehåller en hel del protein, men också kalcium och D-vitamin. Sötad fruktpuré. Ja, och en gnutta rödbetsjuice för färgens skull. Så om du letar efter ett gott mellanmål, ta en titt till på Danonino. Danonino. Gott om nyttigheter.